Första eleven har nu returnerat sin uppgift och beroende på mina egna inställningar så kan man se det i aktiviteterna eller uppgifterna. Men jag går här till uppgiften och vidare till granska. Och här ser jag eleven som har lämnat in två dokument. Här ser jag vad eleven har svarat och genom att redigera så kan jag lämna kommentarer. Jag markerar alltså texten och lägger en ny kommentar. Jag öppnar följande och kan lyssna på ljudfilen. Och slutligen ger jag helhetsvitsord. Jag kan gå till nästa elev genom att klicka här. Eller här. Då är jag klar. Stänger jag med ett kryss. Och jag kan publicera utvärderingen för just den eleven. Och härifrån kan jag exportera alla feedback i en Excel-fil för mig själv.